Nej! Går jag torpederna måste ha sitt första mål. Ja, straff eller? Tänkte väl det. Sätt den nu. Torpedernas första mål. Oj, oj, oj. Torped. Oj, kolla, kolla. Torpedernas första mål. Oh, ja! Den sitter. Oh my god, jag har till och med notiser på. Jag fick trofé vunnen nu. Oh my god, vad irriterande. Ja, skitsamma. Torpedernas första mål. Kan du lägga? Nej! Amel. Alltså, skojar du med mig? Vilken chans vi har haft. Fitta. Och så sätter de den, alltså. Fy fan, men... Fan, vi hör publiken, alltså. Woo! Ja! Ja! Torpederna! Gary, nu är du mål! Gary! Kan jag få din autograf? Åh, ja! Yes, botten on a mission där och bara ta pucken. Bra. Åh, med. Alltså, åh. Bro, de har inte haft någonting, alltså. De har bara hållit i fit pucken. Men det är ju han 88, han är skitdålig. Det är bara det att han har så mycket perks. Fitta. Och så finns fällar om han också. Oh my god, kryssribban. Oh. Fan, jag botten då, han fuckar för torpeden. Vad fan gör han? Fan, byt bot för helvete. Kom, bara torped. Ja! Torpederna! Let's go! Oh my god. Gary, du har hattrick, alltså. Första matchen också. Utan perks eller någonting. De tomkastar, de ingen målvakt. Nej. Driver ju. Bra, Filip, bra. Torpedernas första vinst. Så jävla gött. Oh my god. Så jävla gött. Av Bauer. Exakt. Vi har våra egna hockeyklubba. Torpedklubba. Kommer jag borta? Oj, jävlar, vilket skott. Han är med i torpeden, det är därför. Oh my god. Måste näta. Nej, men det är så jävla delay. Det går inte att göra något. Oh my god, vad fuck jag båda. Fan gör du på isen? Du är helt ensam. Ja. Torpederna. Du får dela med dig. Vad fan, alltså det är inte lätt när de punktmarkerar som fan. Yes. Torpedsarvsmannen. Torpedsarvsmannen. Oj, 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 oj. Torpeder. Jävla. Amen. Nej. Så är deras bottmål. Jävla fucking. Åh. Fan. Torpeden Kurtz, man. Så. Fan. Jävla kvinna. Jävla kvinna. Jag blir så jävla förbannad. Ska jag göra torpedstraff, eller? Ja, det är dags. Bara bomba det. Fan, målvakten lämnar värsta luckan och sen bara flyttar sig och stängde igen. Fuck. Fighten, min. Oh, aha, man. Men what the fuck? Vad gör han? Är det inte straff? Nej, min gubbe slängde sig. Vad händer? Men vad är... Vad händer? Oh my god. Alltså, fucking hell. Jävla delay, alltså. Allting kan bli fram. Som vi går. Dray low. Kom ihåg. Torpederna gör mål. Torpederna gör mål. Torpederna gör mål. Jag vet inte ens hur vi gör refrängen på din jävla låt.
Han var för bra för torpederna. Torpeden, brud, snabb som satan. Det står 2-0 för vi är fucking små. Torpeder. Torpederna. Bro, vad gör de? On a mission. Filla, kom igen nu. Torpeden Filla, ska han göra sitt första mål? Oj, han blir för snabbt i sig. Han var redo för att ta den. Torpeden Filla. Åh, men fucking skit. Ja, men du känner att det är delay, alltså den finter det är asvår att göra delay. Jag kunde knappt göra den. Så där får man icke göra. Alltså jag fattar inte varför den inte vill gå in för dig. Alltså jag drar direkt skott också. Nej, jag vet, jag fattar att målet är helt sinnes. Nej, men det är ju inte den jag vill att han ska göra. Kan de bestämma sig eller? Torpederna, 3 matcher, 3 vinster. Yeah! Där har vi den. Yes! Torpeden Finland. Åh, vad fan på tiden. Åh, äntligen. Du bara får också förbi han, du vet. Ja. Fan vad skönt. Torpeden Finland har gjort mål. Ibland måste man köra lite torpedskott. Vi har ingenting att förlora. Nej, vi som leder. What the fuck? Åh, det där var fan nära. Det där var galet nära. Jag skulle bara kolla hur man skulle göra det. Nej. Oh my god. Kolla, de går på mig direkt. Ja, jag vet. Åh, ribban, vad tur de har. Oj, oj, oj. Jag är skadad. Åh! Oh! Oh, jävlar, vilket torpedskott. Åh, oh, skoja inte. Vilket tor... Ja, oh, det är rage quit. Första rage quitten för torpederna. Alltså herregud bro. Den passen då jag gjorde. Den var sjuk bror, alltså vet du, jag var fan när jag gör årets jävla mål på den passningen. Vilket jävla torpedskott. Vidare till div, vi tog div titel. Div 10 titel. Lätt lätt. Ja, ganska lätt faktiskt. All right, ska vi se klubbmedlemmar. Då börjar vi med Torped Fillan, 4 spelade matcher, 1 mål, 2 assist, 3 poäng. Jag har 4 matcher, 8 mål, 2 assist, 10 poäng. Hela rått så. Galet, bra producering. Då har du video så redigerar jag. Du har en skottprocent på 4% bror. Tvär dåligt va? Du har skjutit 25 skott och gjort 1 mål. Jag har skjutit 14 och gjort 8. Jag har en skottprocent på 57%. Jävlar. 25 skott. Jävlar, har du pangat på mål?